Överraskande psykologi kring prokrastinering. Bli av med vanan för produktivitet. Har du någonsin undrat varför vi är så benägna att skjuta upp saker och ting? Det är mer än bara lathet. Prokrastinering handlar om samspelet mellan vår rationella sida och vår impulsiva sida. Vi vill göra det rätta, men dras till det enkla. Studier visar att vår hjärna värderar omedelbar belöning högre än framtida belöningar. Därför föredrar vi att skjuta upp svåra uppgifter. För att övervinna prokrastinering behöver vi förstå detta. Vi kan träna vår hjärna att värdera framtida belöningar högre. En metod är att bryta ner uppgiften i mindre delar. Det gör det mindre skrämmande och hjälper oss att komma igång. Kom ihåg, det är aldrig för sent att ändra på sina vanor. Genom att förstå prokrastinering kan vi bli mer produktiva.